Fem åttondel av ett tal är 2. Vilket är talet? Så 5 åttondelar av ett tal är lika med 2. Så ska det vara. Så om vi multiplicerar båda led med 8, inte med 2, förlåt. Så att den här blir 1, så har vi 5x är lika med 16. Då har vi dividerat med 5, dividerat med 5, så har vi x är lika med 16 femtedelar. Där är talet, 16 femtedelar. Eller i decimalform så har vi 16 dividerat med 5, så har vi 3. Och sen har vi 1 där kvar, och sen 10, så har vi 2. Så antingen ni får skriva 16 femtedelar eller 3,2. Det är upp till er.